säger de. Det finns för många båtar och för många svetsare. Lägg ner jobben, säger de. Det finns för mycket varor och för få som köper dem. De säger allting finns i rikedom, men jag ser bara fattigdom. Är världens nöd någon jävla jättebluff som någon hittat på? Säg mig, simmar världen i honom? Säg mig, i världens gator klädda i silver och guld? Säg mig, är detta den bästa av världar? Eller finns det någon liten skavank där jag med min kunskap om att svetsa båtar skulle kunna göra en insats? Jag snackade med en VPK-are på jobbet igår. Han sa att han tyckte att vi skulle börja svetsa på spårvagnar på jobbet istället för att bygga båtar. Alternativ produktion kallar han det för. Tyckte jag var ett jävla dåligt alternativ för mig alltså. Men jag menar, om det finns ett sånt stort behov av spårvagnar, så varför kan de inte hålla på med det uppe i Örnsköldsvik? För där finns ju redan en bra spårvagnsfabrik, Hägglund och Söner. Ja, men det finns väl inte så mycket arbetslös uppe i Örnsköldsvik? Där har de ju Modo, sa han. Nej, om det inte är arbetslöshet där nu, så blir det väl det då sen. Om jag skulle börja svetsa spårvagnar istället för dem. Ah, fan VPK. Jag drömde i natt att jag reste mig upp på jobbet och tala till mina kompisar. Jag var inte rädd för att tala längre. Jag ställde mig mitt framför dem och jag hojtade: gubbar! Vi ska inte hålla på att bygga spårvagnar. Vi ska bygga båtar. Finns jättelika behov av båtar. Och i drömmen valde vi en delegation som kutade upp till Angolas och Mosambiks ambassader. Och jag visste fasen, behöver vi båtar? Sa ambassadörerna. Och sen rusade vi vidare upp till handelsministern. Jag gick rakt fram till handelsministern och sa: hör handelsministern, har du försökt att sälja båtar till Angola och Mosambik? Och handelsministern bara satt där och stirrade på mig. Det var ju fasen till påflugen arbetare, tänkte handelsministern, fast det sa han ju förstås inte. Sälja båtar till negrer och socialister? Nej, fy fan, tänkte handelsministern, fast det sa han ju inte. Han bara stirrade på mig. Dumt. Sen drömde jag om en jämlik handelspolitik med de före detta kolonierna. Jag drömde om att vårt land hade sällat sig till en familj av nationer, befriad från monopolens förlamande grepp. Jag drömde om en värld där arbetet tjänade till att tillfredsställa alla människors behov istället för några få människors profitbegär. Jag drömde att jag inte drömde längre. Knip ihop käften, säger de. Det finns för många som ska bråka och som sticker upp. Nu ska du tiga, säger de. För det som företag och facket gör är bäst för dig. De säger allting finns i överflöd, så du får gå på understöd. Nej, deras prat om välfärd, det är tomma ord. Skitsnack helt enkelt. Säg mig, simmar världen i honung? Säg mig, i världens gator klädda i silver och guld? Säg mig, är detta den bästa av världar? Eller finns det något litet parti där jag
jag med min kunskap om arbetarklassens läge skulle kunna göra en insats.